Om du kan berätta lite grann om det kommande konventet. Vad är det så viktigt med och kanske så nytt med det konventet som hålls i år? Det är ett oerhört intressant tema, kreativa näringar. Och de här kreativa näringarna tror jag har oerhört mycket utvecklingspotential i Barentsområdet. Vi har ju en fantastisk naturvärld som vi kan nyttja på ett helt annat sätt. Och där är kreativa näringarna en oerhört viktig del att utveckla det. Mm. Finns det verkligen många företag inom turistbranschen som har etablerat sig här i Haparanda under de senaste åren? Vi har flera nya företag inom besöksnäringen. Vi har en del lite större aktörer men också många mindre. Men det behövs mycket, mycket mer. Mm. Är det viktigt att samarbeta över gränser för turistföretagen här i Barents? Absolut. Jag menar, turisten tittar inte på gränser. Och den är intresserad givetvis att komma i gränsland som det här är. Men sen åker man över gränserna och det är ju jätteviktigt att man samverkar mellan företagen kring de här frågorna. Men vad är det för skillnad när man bör samarbeta och när man konkurrerar med varandra? Om vi pratar om Haparanda och Torne till exempel. Men jag upplever inte att det finns en konkurrens här. Jag tror att näringen här har sett att det är viktigt att man samverkar för att få kraft i det här. Jag tror att egentligen behövs det ju mycket mer samverkan inom den här näringen. Jag tror också att den här näringen här uppe i Barentsområdet skulle vara bra om vi skulle få några riktigt starka aktörer. Och då säger jag sådana som skulle kanske till och med vara introducerade på börsen och mindre företag skulle kunna vara leverantörer till dem. Mm-hmm. Finns det några chanser att större företag kommer att fortsätta etablera sig i det här området? Jag tror att man måste jobba med det. Vi har ju sett när en stor aktör kom till Åreområdet här i Sverige, Skistar, som blev en stark aktör, att det skapade utveckling och det gick ju att få ett stort företag där att etablera sig inom besöksnäringen. Varför skulle inte vi kunna få den typen av företag att etablera sig i Norrbotten, finska Lappland, norra Norge och nordvästra Ryssland? Jag tror att vi behöver stora, starka aktörer och de ger ett underlag för många små att vara leverantörer till. Men vad gör myndigheterna för att locka stora aktörer? Jag tror att man på central nivå mycket mer tittar på det här, att möjliggöra att man får en näring som blir starkare. Den är en ganska ostrukturerad och fragmenterad näringen idag och det behövs kraft. Och jag vet att Tillväxtverket man jobbar med de här frågorna.